Nästa game, första gamet heter då 1 minut 30 sekunder, 15 sekunder och 5 sekunder. Och det är ett game som vi behöver en sport till. Curling, absolut, curling. Och vi behöver två, tre visitörer till den här. Jag kommer att ta tiden på den här och först spelas den här scenen som har rubriken curling. Det är den sporten ni har att förhålla er till. Den rubriken på 1 minut. Sen spelar vi samma scen på en halv minut och sen samma scen på 15 och sen sist 5 sekunder. Har ni förstått? Ja. Det verkar. Har ni förstått? Ja. Ja, vad härligt. Ja. Curling heter det och vi får se detta när applåderna har tystnat. Vi gör det här. Inte så. Hela kastet. Ja. Längs med. Ja, kör vi. Wow. 10 sekunder kvar. Sopa. Tillbaka. Nej, tillbaka. Nu. Sopa. 3, 2, 1. Nu exakt samma scen på 30 sekunder. Stopp. Nej, någonstans. 3, 2, 1. Varsågod. Oh, vi kommer ta det. Vi kommer ta det. Okej, okay, dans. 15 sekunder. 4, 5, 6, 7, 8. Bra. Jag kastar. Du kastar. Jättebra. Kör. Så sopar vi. Nej. Inte den. 10 sekunder kvar. Super! Ja. Exakt samma scen på 15 sekunder. Men vi får se detta om 3, 2, 1, kör! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Vi vill ha med allt. Ja. Jag räknar ben, Steffen. 2, 1. Hej då! Jag är på väg till gatan!